seger, Patrik Hedberg, 5-2 på Örestad av tavlan. Det är härligt. Ja, det var jävligt skönt. Skulle nog ha varit 5-1 tror jag. När hörnan får han åtta på mig. Det var riktigt dåligt, men jag tycker vi gör en jävla bra match. Och håll oss till det vi har sagt att vi ska göra. Det är kul att se. Vi gör en jävligt bra match tillsammans. Det känns stabilt hela matchen. Det är psykologiskt viktigt där. De gör 3-2 på hörnar. Sekvensen efter sätter vi 4-2 direkt. Ja, absolut. Det var väl bara två gånger tror jag det hände. Så det var ju absolut viktigt och jätteskönt att kunna göra det. Men som sagt, deras andra hade fan långt av. Du gör ett antal räddningar i första halvlek här i slutet på andra också. Ja, det blir väl lite när de trycker på att man får... Då blir det oftast lite mer chanser. Men jag tycker ändå det kändes stabilt. Det gör jättebra. Grabbarna framför gör ju det oerhört bra. Och det är ganska enkelt att stå där bakom. Tack så mycket för en fin insats. Tack. Ja, härligt då. Kastade 5-2 Broberg. Ja, fy fan vad skönt. En riktigt härlig seger och de första 2 poängen på sinken. Det är rejält skott 2-0. Gjorde du? Ja, skönt. Jättefin passning av Robin ut i vinkeln, så det var bara att skjuta. Det var skönt att ni gick in. Vad tycker du om matchen, vår prestation? Nej, men det är klart att vi blir bättre och bättre för varje match. Vi får vara mer och mer på stor is och det känns som att det kommer. Och som sagt, jäkligt skön vinst idag, så nu bara bygga vidare på det. 2-0 i halvtid, vad sa sig om omklädningsrummet? Fortsätt och liksom bygg vidare på det vi har byggt upp i första. Liksom, vi vet att de kommer bli trötta när vi är bäst sista kvarten. Och jag tycker vi lyckades med vår gameplan. Nu är vi inte där nu, vi tar den matchen på fredag också, men hur sugen är du att åka upp och vinna i Edsbyn? Nej, det är alltid lika kul att vinna i Edsbyn, så att jag är jäkligt taggad och börjar redan ladda om inför den nu direkt efter matchen. Bra Kasper, härlig insats idag, tack så mycket. Ja, tack. Ja, dagen efter segern mot Broberg, Adam, hur känns det? Nej, men det känns bra. Det var gött att vinna igår och ta 2 poäng. Det är viktigt att ta poäng nu här i början så att vi hänger på i toppen. Så det här var gött. Hur är det att spela mot ditt gamla lag? Det är några år sedan nu. Ja, nej. Det är väl inte så speciellt nu. Man har ju mött dem ganska många gånger. Liksom, så att det är väl inte... Det är ganska roliga matcher mot Broberg. Liksom. Det är väl inget speciellt för något annat lag. Liksom. Det var några heta sekvenser där framme i andra. Tänkte jag på bland annat. Du taggade till lite på domaren där bland annat. I läge hade vi. Ja, man fick en del smällar och så är det väl, men ja, jag vet inte, man kanske vill ha någon utvisning med sig där, men ja, det är så. Vänskapligt efteråt i alla fall med. Ja, så är det. Det är väl inga hard feelings, inte från min sida i alla fall. Träning är nu idag. En hel del är på plats där inne. Kör. Var inför då i bandekyrkan imorgon. Mm. Nej, det blir väl en ganska lätt träning idag. Det är ganska varmt ute, så att det är väl ingen idé att gå ut och köra för hårt. Isen är ganska seg, utan vi får ta det lite lugnt och läka ihop lite. Och sen blir nog en grymt häftig match imorgon mot Edsbyn. Ja, vad förväntar du dig spelmässigt? Har Edsbyn börjat kanske lite knackigt? Ja, men jag vet inte. Det är väl ingenting vi går på så. Edsbyn, det brukar bli tuffa matcher mot Edsbyn och... Ja, jag förväntar mig en jäkligt tuff match, men det kommer bli roligt och vi vet ju att isen kommer vara hård och bra, så att vi kommer ju kunna spela en bra bandy om vi vill. Jag kommer ihåg avslutningsvis att du hade en av dina bästa matcher, kanske man kan säga, en höjdpunkt i alla fall uppe i Edsbyn för 2 säsonger sedan, tror jag du gjorde ett antal mål där. Den matchen minns du? Ja, det gör jag väl. Och det är väl dags att producera lite nu. Jag har inte gjort några mål än och det är väl lite för dåligt kanske. Så vore det skönt att spräcka målnollan imorgon. Men det finns bra förutsättningar, bra känsla då för dig i den hallen. Ja, men det tycker jag. Det är som sagt, isen är hård och fin och det brukar kunna gå att spela bra band där och åka. Det brukar gå rätt fort, så det gillar jag. Lycka till imorgon, kör hårt nu. Ja, tack så mycket. Kommer du till stan, ska du gå på söder.